Välkomna till Mackmyra Whiskyby. Patrik heter jag och jobbar som brand ambassador här på Mackmyra. Jag har gjort i 8 år nu drygt. Hur många är här för första gången? Trevligt. Många gillar whisky här då? Ännu trevligare. Idag så ska ni få uppleva Mackmyra inifrån. Vi ska få se hur vi gör Sveriges första rådestillat till Sveriges första single malt. Och ni ska få massa doftupplevelser. Och här är temperatur jätteviktigt, för du får nämligen inte gro för mycket. För nu ändrar vi enzymet i kornet. Europas högst belägna whiskylager på 1125 meters höjd. Där byggde vi lagret i berget 75 meter bortom liftens slut. Och en av tjusningarna med att ha en sån här liten bärs, inte bara att man får en whisky som ingen annan i världen kommer ha, utan man gör en resa. Det här är en resa man gör någonstans mellan 3-6 år. Det är bourbonfat. Så här ser 30 liters bourbonfat ut. Och då är det 200 liters fat vi bygger om. Vi köper de här faten från våra vänner i USA. Det här utrymmet används ju väldigt flitigt till det ni ser här nu, whiskyprovningar av olika slag. De slåss internt fortfarande över vem som sa det. Men det lät så här: varför görs det ingen svensk single malt whisky? Och efter 7 timmars destillering här i kammaren nummer 1 så har vi fått upp alkoholhalten ytterligare och har fått fram en foreshot eller en försprit. Och vad tror ni det ligger i alkoholhalt nu då?